Vet du vad sugardating är? Typ när gamla gubbar träffar yngre tjejer, eller? Man går på äterresor och får betalt. Och har sex. Inte vi såklart. Vi ska blåsa dem. Det ser verkligen snygg ut. Hon har bilder och videon. Den kommer säkert ligga ute nu. Då kommer våra föräldrar få veta. Alltså, de kommer döda mig.